Hej och välkommen till denna video om HubSpots Marketing Hub. Marketing Hub var den första hubben. HubSpot består ju av flera olika hubbar. Vi har en video som vi har spelat in där vi går igenom vilka de hubbarna är och hur HubSpot som CRM, det vill säga hela den stora databasen, funkar. Marketing Hub var den första som lanserades för 15-16 år sedan, ganska länge sedan nu. Och handlar om att driva din digitala marknadsföring primärt, men även events och andra typer av marknadsinsatser. Framförallt så handlar det om att hjälpa sälj och affärsutveckling och resten av bolaget att skapa rätt typ av kommunikation och möjligheter och affärer med rätt typ av kunder som kan köpa era grejer och som kan dra nytta av era grejer och faktiskt tjäna på våra kund hos er. Och vad marketingdelen handlar om? Ja, det handlar om att driva intäkter som jag säger här då, som jag sa i början. Det du kan göra rent så här funktionsmässigt i HubSpot är att du kan ha formulär. Du kan ha en chattbot på din hemsida så att du kan automatisera eller manuellt sköta en chattbot. Det finns integration till andra CRM-system om det inte är så att du vill använda Sales Hub som vi gör en annan video om, som är en fantastisk kombination till HubSpot. Såvida du inte är ett superglobalt jätteföretag som är tvingad att använda Salesforce, så är Sales Hub från HubSpot någonting som jobbar med samma databas som Marketing Hub och som alla andra hubbarna, så gör att rapportering och allting blir mycket, mycket enklare. Vad du kan göra då, det är ju naturligtvis hantera kontakter i HubSpot. Du har ju listor, du har ju kontaktkort, du kan driva dina kampanjer, du kan naturligtvis jobba med marketing automation, det vill säga att du kan automatisera din marknadsföring i form av annonsering, e-postmarknadsföring, landningssidor, formulär. Någonting du kan göra väldigt bra och enkelt i HubSpot är att rapportera och optimera och förbättra ditt sätt att jobba på. Och eftersom marketing, när du dessutom sätter ihop den med Sales Hub som är säljdelen i HubSpot, och får en väldigt kraftfull rapportering där du faktiskt kan se vilka leads och kunder och kontakter som har drivit intäkter, som har blivit kunder och som då har genererat intäkter. Du kan koppla det här till annonsering på LinkedIn, Facebook, Instagram. Du kan koppla det till landningssidor, till formulär, till specifika mejl. Alltså du kan drilla ner liksom på väldigt, väldigt detaljnivå för att få ut den här statistiken av vad dina investeringar har gett då. Investeringsmässigt så kostar Marketing Hub idag från, jag brukar säga professional, om du vill ha automatisering, om du vill spara tid, om du vill kunna schema, lägga poster på sociala medier, om du vill kunna jobba i kampanjer. Och det vill du, det är därför du kör HubSpot. Så från $800 per månad kostar Marketing Hub. Och bara för att nämna några saker till som inte fanns med eller som de inte pratar så mycket om här. Så tittar du på vad du kan göra i Marketing Hub, så kan du ju koppla annonsering pratar jag om. Du kan ju köra annonsering direkt. Det finns någonting som heter Target Accounts i Marketing Hub. Target Accounts innebär att du kan pinpointa liksom specifika företag, namngivna bolag som du vill göra affärer med, som säljarna kan jobba mot, som ni på marknaden kan jobba mot, som ni kan annonsera emot. Kör ni account-based marketing till exempel, så är det en fantastisk funktion att göra det i HubSpot. Du kan köra dina workflows i HubSpot, som är en väldigt populär funktion. Ett workflow i HubSpot, det är ju till exempel som det vi tittar på här nu, en nurturing-kampanj, det vill säga någon fyller ett formulär, de får några poäng och sen får de tre mail, uppföljningsmail, och sen blir de kvalificerade, hamnar de hos en säljare. Eller så ser du till HubSpot att om en viss kund ifrån ett visst bolag gör någonting på våran hemsida, så ska säljarna som jobbar med det här affärsområdet eller den här regionen eller den här produkten automatiskt få de här leadsen till sig eller till sin teamledare för att kunna bearbeta dem vidare. Så Marketing Hub är en kombination av 10 andra verktyg som finns där ute. Så om ni tänker att det finns massa verktyg som Mailchimp och du har system för landningssidor, formulär, så har du alla de här sakerna på ett och samma ställe. Och återigen då, kopplar du dessutom på Sales Hub på det här som vi har en annan video om, då får du den riktiga styrkan i sälj och marknad och att generera intäkter tillsammans som ett team och inte motarbeta varandra. Så det var lite kort vad Marketing Hub är för någonting. Och som vanligt, har du några frågor om det här, boka ett möte med oss, slå en signal, skicka ett mail, så tar vi jättegärna en diskussion om det här kan vara någonting för er och i sådana fall hur ett sådant paket skulle kunna se ut. Tack för att du lyssnade.